Olle, vi är ju inne i en positiv trend just nu. Tre raka segrar. Och det känns som att gruppen har fått en hel del välbehövligt självförtroende. Hur känner du kring just den biten? Nej, men det är som du är inne på. Absolut så känner vi att vi är lite tryggare i vårt sätt att spela och i den gameplan vi har. Och nej, men jag tycker stämningen i hela gruppen har blivit lite förändrad. Och tycker någonstans att vi har spelat bra de senaste 10-12 matcherna. Men det är först nu som vi börjar få resultat. Så ja, men det är jätteskönt. Hur skönt var det att åka ner till Jönköping, vinna den matchen och någonstans kunna pusta ut och konstatera att den här trenden på 10 matcher var bruten? Nej, men såklart. Superskönt. Det är inte optimalt att förlora så många matcher som vi har gjort, men jag tycker någonstans att det inte alltid har varit rättvist. Men som sagt, det var superskönt att kunna vinna mot HV, och sen dess så känner jag att alla chippar in och vågar lita på vårt spel, och alla spelar samma liksom. Och ja, men då blir det den här bra stämningen och den här vinnarmentaliteten som vi har byggt upp här. Just att ha den där känslan i omklädningsrummet, att man verkligen tror på det och att man har bestämt sig tillsammans. Vad betyder det? Nej, men såklart jätteviktigt. Det är någonting som tar lite tid. Vi har ju en ny tränare, Berra, och han ska ju föra in sitt nya system. Och klart det kan ta lite tid. Kanske vi inte sätter alla matcher på försäsongen eller i början av säsongen. Men det är nu som vi ska liksom plocka våra grödor liksom och börja vinna hockeymatcher. Och det tycker jag märks ganska tydligt på sättet vi spelar. Och ja, jag tror det är nöjda ledare och spelare just nu. Hur känns det för egen del just nu då? För egen del så tycker jag det känns bra. Jag tycker jag har fortsatt spela med bra självförtroende, och runt omkring mig så har jag hela tiden haft bra spelare den här säsongen som hjälpt mig väldigt mycket. Jag tycker vi har fått in bra kemi där i linan med Kärki, mig och Adam där. Så vi har väl producerat något mål här nu i två matcher i rad i alla fall. Så nej, men uppåtgående trend i alla fall. Ja, mot Rögle så var det Adam som serverade dig med en blindpassning. Blev framröstat som ett av förra veckans snyggaste mål. Vad betyder det att göra ett sånt mål? Nej, men såklart superskönt att kunna göra mål liksom. Det är alltid kul. Och superbra pass av Adam, och det känns ju som jag var inne på att vi börjar hitta lite kemi med varandra. Vi är en hyfsat nykomponerad kedja, så det är alltid skönt att kunna få göra de här lite fina målen och få lite självförtroende av det. Och förra matchen så var det Adams tur att få hänga lite, så ja, men det känns som att vi har hittat något där. Det har ju varit viktiga mål också. Alltså, Adams mål blev det enda i matchen, men det målet som du gjorde mot Rögle var ändå kvitteringsmålet till 1-1. Ja. Känner du att det är lite grann den rollen ni vill ta som kedja, att kunna kliva fram när det är viktiga moment i matcherna? Ja, men såklart. Det är väl klart att det finns ju såklart fler linjer i laget som skulle kunna göra det, men jag känner ändå att vi är väl en ganska offensiv lina, så vi ska väl vara där och nosa på lite viktiga mål, och det tycker jag ändå vi har chippat in och gjort nu de två senaste matcherna. Och ja, men det är som sagt, det är lite extra självförtroende till en själv, och men även till laget som tar efter, och det är väldigt skönt. Match i helgen här, Skellefteå. Senast vi var i Skellefteå så gjorde du vårt enda mål i den matchen. Vad känner du inför den matchen? Vad måste vi göra för att vara framgångsrika? Nej, men vi har haft lite, vad ska jag säga, ledigt eller spelledigt nu. De vet att spelar ikväll. Så de har väl lite matchtempo, men det gäller väl att vi måste kunna matcha deras tempo från början. Kommer bli en bra match. Där uppe är det alltid bra matcher och jämnt och tajt. Så ja, det är bara ut och matcha deras tempo liksom. Det är det viktigaste. Hur jobbar man med det, som du säger, att få upp matchtempot? Hur jobbar man med det i träning när man har den här situationen att vi har bara en match den här veckan, och de får kanske en liten fördel i att de är uppe i ringarna redan torsdag kväll här?
Nej, men det är väl någonstans både upp till oss spelare men även ledare att hålla uppe tempot i träningen. Jag tycker de har förmedlat det på ett bra sätt, liksom, att de har blåst av om de känner att det börjar bli för dåligt tempo, liksom, att vi måste upp igen och höja nivån. För vi vet att det kommer gå fortare lite, så att de redan har spelat en match. Det blir alltid så när man inte har spelat en match att man kommer av sig lite i tempo och i timing. Så, ja, men de försöker hela tiden pusha på att vi ska upp med tempot hela tiden. Och det tycker jag vi har lyckats på bra. Vi har haft några bra träningar här, så jag tror inte det ska vara några problem. Det är intressant läge i serien. Det är 15 matcher kvar. Vad tänker du kring den här slutspurten som väntar här de kommande 6-7 veckorna? Ja, det är jätteintressant. Jag räknar lite på det. Det är väl maximalt 45 poäng, tror jag, man kan ta. Så klart man tittar lite extra på tabellen och ger sina förhoppningar om ett eventuellt slutspel. Och det känner vi absolut, om vi bara kan hålla den här formen nu som vi har spelat de senaste matcherna, så tror jag faktiskt inte att det ska vara några problem. Men klart det kommer bli tufft, och det är väl någonting som vi har ställt in siktet på i alla fall. Så ja, men det ska i alla fall bli jätteintressant att se hur långt vi kan komma i den här gruppen. Stimulerar det extra att det är en så pass, eller att det är en tuff utmaning att ta sig hela vägen dit? Ja, såklart. Det blir ju lite extra kul att spela varje match när man känner att det verkligen är något som står på spel, än att man ska spela om att om något lag skulle vara klart för slutspel redan nu och vet att man är redan klar. Det tror jag inte hade varit så kul att spela om resterande matcherna istället för oss som oss som måste spela för varje match och verkligen ta alla poäng vi kan och förhoppningsvis spela ett slutspel. Tredje säsongen som du är en del av det här laget. Vad känner du att du har lärt dig under de här åren? Nej, men jag känner väl att jag har lärt mig ganska mycket sen första året jag kom upp. Får även lite beröm för det av nuvarande ledarna, att börja bli lite mognare kanske i mitt spel och kan spela lite större situationer ute i banan. Jag känner att jag har haft lite problem att spela defensivt, någonting jag har jobbat väldigt mycket med. Men ändå försökt bibehålla mitt spel offensivt och lite kreativ och så, liksom. Så ja, men jag är jättenöjd med den hjälp och det föreningen gjort här, liksom. Så ja, jag är supernöjd.